Total chock i Nyhetsmorgon. Jenny Alvesjös vrål när det osannolika händer triskrapar igen. Det är söndag, vilket betyder Nyhetsmorgon med Jenny Alvesjö i spetsen. Leif G.W. Persson var på plats, och såklart det mest spännande momentet, triskrapet. Och det blev vilda glädjetjut efter vinsten idag. Miljonvinsten i Nyhetsmorgon har sagt upp sig. Allt som oftast går triskraparna hem med den lägsta vinsten, 100 000 kronor. Men, rätt var det är kammar någon hem stor vinsten. Och nu verkar lotterna i studion vara extra tursamma. Förra veckan kammade Turid, 61, från Selbäck hem 100 000 kronor i månaden i 20 år. En ofattbar summa, som gjorde att Turid fått sig ett helt nytt liv. Den stora grejen som jag har gjort är att jag har sagt upp mig från jobbet, sa hon när hon gästade Nyhetsmorgon på länk från Portugal. Och nu får hon sällskap i miljonärsklubben. Här vinner Jonas 5 miljoner kronor i Nyhetsmorgon. Under söndagen var Jonas från Sollefteå på plats i studion. Han berättar att han har två barn, en 11-åring och en bonusdotter på 20 år, som inte har någon aning om att han ska skrapa tris i tv. Så börjar han skrapa. Som så ofta, får hon en av varje valör och det hela avgörs på sista. Då sker det osannolika, han kammar hem 5 miljoner kronor. Jenny Alvesjö kan inte hålla glädjen inom sig och brister ut i ett skrik, men Jonas försätts i chock. Lyckan i studion går nästan att ta på. Jag kan inte ens fråga hur det känns. Utbrister Jenny som konstaterar att Jonas har svårt att ta in vad som faktiskt hänt. Trodde du också det var 100 000? Frågar hon och får medhåll av en Jonas som bara försöker ta in att han numera är miljonär. Så underbart att se.